Der kommer det, er det den som kommer der nå? Ja. Det thank you.
Timmelim, hei hei, hallo, hei hei. Ja, siste sjanse. En gang til. Ok, her du ligger, den starter. Åja. Ja, jeg tok det. Nej, den får inte du. Okay, han Tim, han var lite som i tvil. Ska jag vinka till Trond eller ska jag inte? Oj ja. Ska jag ta bollen? Har du inte prövat att sparka på den ballen heller, Lia? Nej. Har du sett Lia? Ja. Ska vi sige? Hoppetid, hoppetid. Hoppetid, hoppetid. 5, 7, 6,